Hey, paisanos, it's the Super Mario Brothers Super Show! With the Mario Brothers and plumbing's our game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. So hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers. To the bridge. Det här kommer bli den bästa paj jag någonsin gjort. Men du, gör ingen paj på det här äpplet. Om en flicka äter upp det här äpplet så kommer hon att tycka att jag är den snyggaste killen på jorden. Du skojar. Vad gör det äpplet då? En miljon spänn? Mycket lustigt. Sigena kvinnan som sålde det här sa att det var magiskt. Mario, Mario, min underbara broder. Vet du att du föds i spånhuvud varje minut och under nästa 60 sekunder? Är du den utvalda? Upphållning om Madonna, mina drömmars flicka, äter det här äpplet så kommer hon tycka att jag är den snyggaste mannen på jorden. Men det funkar aldrig för en kärlekskraktor som jag. Du, Mario, vem vet? Vad vet aldrig? Kom in! Madonna! Hur vet du inte att du ska ringa på dörren? Vad gör du här? Jag var ute och körde i Brooklyn, va? Men bilen bara la av. Ska jag låna telefon? Ja, visst. Nej, men titta. Ett äpple framför bilden mig. Tack. Du är den snyggaste man jag någonsin sett. Låt mig stanna hos dig för evigt. I så fall, låt oss beställa pizza. Super Mario Brothers Super Show will return. Now back to the Super Mario Brothers Super Show. This is the Triforce of Wisdom, Link. The evil wizard Ganon has the Triforce of Power. Whoever gets both Triforces will rule this land forever. You must help me, Link. Hey, for you, Zelda, anything. Nice job, hero. Hey, excuse me, princess. His love. Huh? Left a souvenir. A force field ring. Just what I always wanted for Christmas. I'm sorry, Lord Ganon. You're sorry. You're sorry! Alas, these incompetent servants! Dreaded Link is seriously starting to annoy me! But he does have a weakness. He'll do anything for Zelda!
do believe it's time to try this special bit of magic I've been saving. Chambers of Princess Zelda, you go! And may it be a bad reflection on her. Expected. Say, that's a new look for you, isn't it? I just got it. Do you like it? You know it, Princess. Good. Because you, me, and the Triforce are going to go, attack Ganon right now. Why don't you make it float like you usually do? Because I don't want to, that's why. Now shut up! Excuse me, Princess. She doesn't have a reflection. I knew that smooch was too good to be true. That's not Zelda. Super Mario Brothers Super Show will return. Now back to the Super Mario Brothers Super Show. So, you're not really Zelda, eh? That means she's been captured. And this is all a trick. The underworld entrance is just ahead. Follow me. Sure, I'll
right to Zelda. Actually, this could be fun. Welcome to my humble domain, Princess Kochiku. Ouch! Ow! Ow! Care to lose a few fingers, Porky? You just wait till Link gets here. Oh, but I am. You see, he is delivering the Triforce of Wisdom to me. Behold. Some of my pets to welcome him. We'll see about that. Good thing I kept this. Now, my servants, go! Bring me the Triforce! This thing's really heavy, Princess. Oh. Better now? Oh, yes. Much better. Good. Come on. Now, this is what I call a rescue mission. Uh-oh. Welcome, wagon. Where I'm going. There she goes! Uh-oh. Octoroks! Time for a force field.
Hang on, princess! Excuse me, princess. Not so fast, you imposter. Zelda? Oh, no. Link, that is imposter. Afraid there's only one way to tell you two apart. A kissing contest. Why, sure. Ooh-wee. Very good. Next. Ow! That's my Zelda, all right. Glad you agree. Here's your sword. Now let's get out of here before... You mean before I show up? Prepare to meet your doom, you pitiful creatures! Not yet, Ganon! It's bath time! We gotta get out of here before he recovers! Princess, you might want to consider a black outfit. Might look pretty good. Oh! Aw, come on, Princess. I was just kidding. Well, excuse me, Princess. Du tycker väl att det är skoj att vara en berömd sångerska? Inte lika mycket som jag tycker om att vara med dig. Mario, min prins. Jag måste ringa till min agent och säga att jag vill leva resten av livet med dig. Oh boy, vänta tills Luigi får höra det här. Hörru Luigi, kom ut hit. Va? Ja, fantastiska nyheter. Du skojar. Är det där Madonna? Just det, du tittar på det framtida. Fru Mario. Ja, Madonna är förlovade. Oroa dig inte. Inställ turnén. Jag... Min söta, vad är det frågan om? Bort från mig! Marie, ring snuten! Oj, äpplet måste ha varit skämt. Åh, snälla du, snälla lugna ner dig. Jag är ledsen för allt jag ställt till mig. Jag ber om ursäkt, snälla. Okej, okay. Ser väl schysst ut, antar jag. Marie, skippa snuten. Fixa presskonferens. Jag ska gifta mig med världens stiligaste man. Du stannar här, min söta, medan jag packar för smekmånaden. Jag ska räkna varje sekund. Luigi. Jag räknar minuterna är borta, sötos. Jag vill att du gör min tjänst och håller min fest med sällskapen när jag packar för smekmånaden. Självklart. Förresten, vad ska ni? I Agarfallet. Åh, det kommer hon gilla. Arjo, glöm inte att packa tunnan. Ja, vilken sylta. Mario. Du är säker på att du packar för en smekmånad med Madonna? Varför frågar du inte henne? Okej. Ursäkta mig, fröken.
Ska du verkligen gifta dig med min bror Mario? Skulle inte ta någon som var den sista på jorden. Luigi. Lugn. Marie. Ja, jag har något att säga. Jag ska idag lägga av showbusiness och gifta mig med den stiligaste mannen på jorden. Nej, jag tror inte alltid någon bra idé. Hej Mario. Får jag presentera min fästmö Madonna? Den här gången tror jag att du har rätt. Super Mario Brothers Super Show will return. Till nästa gång allihopa! Super Mario! Mario, swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario. Take one step and then again. Let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario. Swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario. Take one step and then again. Let's do the Mario all together now.